Hej på er och välkomna till en mukbang! Och det blir en sushi-mukbang! Jag tror inte jag har gjort en sushi-mukbang tidigare. Så någon gång måste vara den första. Jag är ju inte superförtjust i sushi. Men jag gillar ju lite små grejer. Typ de här crunchy market, skitgoda. Okej, så vi har crunchy maki, vi har skitgoda nudlar, sumo nuggets, vi har chili mayo och soja, vad heter det? Jag kan inte de här termerna. Och jag har iskallt vatten till. Det här kan jag först och främst klargöra, är inte mitt glas, som ni vet. Okej, alltså jag kan inte ens äta mig. Det lär ju bli en gaffel senare eller något. Ja, ni ser ju. Mm, så goda är de här. Gillar ni inte matljud? This is not a video for you guys. Så enkelt är det. Och jag spelar faktiskt in den här videon samma dag som jag ska släppa den här. Och jag bara spottar också, fräscht. Tror att jag redan har en pojkvän. So I don't need to look pretty. Oj, det där var inte så bra. Det var nära att jag fick soja på mattan, som är vit. Eller, nu är den väldigt grå. Jag dricker alltid skitmycket när jag äter. Och därför är det inte så bra att jag dricker kolsyra, för då blir jag mätt på det istället. Och då får jag inte i mig något. Och jag har svårt att få i mig ibland. Att jag mår illa. Så därför, vatten. Så gott. Idag ska vi prata om någonting som jag aldrig trodde jag skulle prata om. Och det är liksom så här paranormal. Jag kan inte ens uttala det. Paranormal. Paranormalt. Svenska, Lisa. Oh. Kolla på dem här. Det är då, de är friterade. Och det är de enda jag gillar. För att jag gillar ju inte riktigt sushi annars. Men det är gurka, lax och crab stick i. Så att det är liksom lagat. Jag har inte kommit till det där att jag vågar äta rått. Eller jag har ju smakat, men... Mm. Det är inte så gott, okej? Okay. Det är obligatoriskt att dansa när man äter. Är det så? Då vet man att då är det gott. Jo, just det. Till ämnet. Så här. Jag pratar om det här på min story idag. Så att den här videon kommer alltså ut samma dag som jag pratar om det här på story. Samma dag som jag filmar. För det är så här. Jag tror inte och har aldrig trott på liksom spöken och sådana saker. Jag är kristen, så jag tror på onda andar och att det finns änglar och sådär. Men det här med spöken och typ skepnader, alltså folk som har dött som lever kvar, det har jag inte trott på någonsin. Och typ såhär kollar jag på typ, för jag tycker det är kul att såhär kolla på typ såhär spökjakter och såhär typ bland annat Jocke eller bara andra random på YouTube som jag hittar.
Men då tänker jag ju aldrig att det här är på verklighet, eller alltså att det är riktigt liksom. Utan jag ser det mer som typ en spelfilm ungefär. Alltså att det är en film jag kollar på, inte verklighet. Och jag, alltså så här skräckfilmer kollar jag på ibland, men som sagt jag tror inte på sånt där. Men jag har aldrig tidigare varit med om det själv. Inte att jag sett något. Däremot har jag liksom känt av alltså obehag i rum ibland. När jag bodde hemma så avskydde jag vårt badrum. Och fräsch, sträcker rövhålet. ja, för att jag kunde inte blunda när jag duschade. För det var jätteobehagligt, så jag började alltid ha öppna ögon. Medan alltså, typ i det här badrummet har jag inga problem liksom. Så att det är ju inte alla badrum. Utan det var bara det badrummet, om du förstår. That's a good one. Sen då. Vi flyttade ju då in i den här lägenhetsbyggnaden för ett år sedan nu. Och garaget blev klart väldigt nyligen. Så att jag har ju en parkering där till ena bilen. Och det är så att jag har sett något, hörni. And I don't know how to feel about this. Så att jag snackade om det här på min story idag. Ja. Så då ska jag förklara nu för er också här på YouTube. Jag har alltså sett en man. En svart skepnad. Hela silhuetterna av en man med en hatt i vårat parkeringsgarage. Och det är lite svårt att förklara hur garaget är. Men liksom man kör in och så backar jag in i min parkering. Så min parkering är precis vid dörren. Så att det är en dörr för liksom som hissas upp där bilarna kör in. Och sen bredvid det så är det en dörr där vanliga människor kan gå då. Så att jag är ju van med liksom att när jag kör bil så får jag hålla koll liksom så att det inte kommer någon gåendes där när jag backar in i min parkering. Då har jag nu två gånger sett den här skepnaden när jag backar. Och jag ser han i liksom min, alltså spegel, backspegeln. Liksom. Och första gången det hände, det var för, ja men, några veckor sedan. Men alltså, jag kan inte äta med sån här. Hallå. Ja, oj. För några veckor sedan. Och jag tänkte inte så mycket mer på det. För jag tänkte såhär, ja men jag är väl trött. Alltså såhär, it's weird. Men jag trodde bara att jag såg fel. Sen nu idag, i morse, så var jag på gymmet. Åkte hem och parkerade. Och då ser jag ju den där himla mannen i backspegeln igen. Alltså what the actual freak. Så första gången kunde jag liksom bara tänka bort, jag är trött, jag fick för mig någonting. Men när det hände två gånger, då blev det så här. That's weird. Liksom. Maybe I'm not crazy. Dokumenterar jag det här på min story och berättar. Och jag googlar även på liksom, alltså beskrivningen på hur jag såg den här mannen, hur han såg ut. Med sin hatt och sådär. Och då får jag ju upp då på Google att det finns något som kallas för hattmannen eller the hat man. Och då blir det så här. Jaha, okej, okay, I didn't know that. Så jag har sett en man med en hatt och när jag googlar på min beskrivning på den så dyker det upp en
att det finns, att det är liksom en actual thing. Att folk ser en man med en hatt. Och det är i drömmar och i verkligheten. Och man bara... Okej, okay, nu jag dör. Liksom. Och jag lägger upp på min story en bild. För jag hittade en massa bilder på Google. På liksom så här hur folk har ritat upp den mannen. Och det är precis det jag har sett. Vilket är så sjukt. Och liksom, man ser ju aldrig liksom män med hatt nu för tiden. Det är ju någonting som skedde lite mer förr i tiden, att folk hade hatt väldigt mycket. Så att liksom när jag i mitt huvud, alltså så här, ritar upp en man, då är det inte en hatt jag skulle sätta på honom, om ni förstår. Så att det är ju inte så heller att, jag vet inte, det är just det jag tycker är weird liksom. Liksom ritar jag en man så har han ingen hatt. Men kanske när man förr i tiden ritade en man, då hade han kanske en hatt, för att det var normalt då. Att man brukar ha det liksom, fashion. Jag förstår. Fashion, fashion. Fashionista. Mm. Jag har inte vågat läsa så jättemycket på det här, för jag har liksom inte riktigt bestämt mig så här, vågar jag läsa mig in på detta, eller kommer jag bli livrädd, för jag är liksom hemma själv en vecka. Eller Karl är hemma en kväll, sen åker jag igen. Så att jag vet inte om jag känner att jag vill utsätta mig för det. Läsa mig på och bli rädd. Oj, varför doppade jag den i soja? Det var äckligt. Oh, ja. Det var ganska gott ändå. Lite salt så. När jag googlade lite snabbt på min beskrivning av honom och sådär. Så kom jag in på en sida och då stod det att men dels att folk brukar säga drömmar. Men också typ att man, folk har sett den här mannen i så här dörröppningar. I alltså corner, alltså i hörn på rummet. Och såna här saker. Och det var precis i dörröppningen som jag såg den här mannen. Perfekt. Ha. Så ännu en grej som stämmer in på The Hat Man. Alltså nej, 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 nej. Mm. Och jag lägger upp det här också på story. Allt det som documentation, okej? Okay? Oh. I like my noodles. Det går rätt bra med den då. Helt okej. Okej. Så jag la upp lite grejer på story då. Och sen så började jag fixa och dona hemma och sådär. Tänkte inte så mycket på det. Sen, hörni. Så kommer ett meddelande på mitt DM. Av en person. Som bor i samma byggnad som jag. Alltså, har samma garage. Som jag. Och berättar. Okej. Okay. Cliffhanger. Hon berättar alltså att hon också har sett den här mannen. Alltså jag orkar inte. Alltså fattar ni hur sjukt det är? Hon bor i samma byggnad, hon har samma garage. Hon har också sett den här mannen två gånger. Jag har också sett honom två gånger. I backspegeln. Precis som jag såg honom. Alltså nej. Jag ska läsa. Alltså, hur sjukt är inte det här? Hon skrev, hörde att du också sett mannen i garaget. Du är inte ensam om det. Vågar knappt ställa bilen där längre när jag kommer hem sen från jobbet. Har sett honom två gånger. Och vågar knappt köra in där längre. Alltså, det är så sjukt. Och det blir liksom så här, när är någon som då skriver till mig, som också bor här och har sett samma som jag,
då blir det liksom så här: okej, nu kan inte jag fortsätta inbilla mig att jag var trött. För att det här har hänt för någon annan också. Det är inte bara jag som ser han. Så. Ja. Vad gör man nu liksom? Jag hoppas han är en snäll farbror och bara vill beskydda mig. Men det tror jag absolut inte. Men så här, jag tyckte inte det var läskigt. Jag vet inte. För det var liksom så att jag backar ju in i min parkering och kollar i backspegeln. Och då ser jag honom där, så då stannar jag i bilen. Liksom för att jag vill inte köra på någon. Och så kollar jag tillbaka och då är han borta. Och det hände båda gångerna. Båda gångerna. Alltså. Och jag la upp de referensbilderna på story som jag hittade. Som beskrev hur han såg ut. Och hon bara, ah, det är precis så som han såg ut. Alltså. Vad gör jag nu? Jag vet inte om han är god eller ond. Förmodligen är han ond. För liksom, vad annars? och liksom. Vad gör man åt detta nu? liksom. Kommer jag bli hantad för resten av mitt liv? Jag må känna mig ensam. Men det var inte det här jag ville skulle liksom hända. Jag vill ju kolla upp det mer. liksom för att försäkra mig. Okej, okay, är det här? Should I be scared? men jag vet om jag vågar. Det är liksom det. Det är dilemma. Inte på kvällen. Då borde jag inte hålla på och läsa sånt där. Utan det får vara på dagtid i så fall. alltså liksom, det är så sjukt för jag må ha mycket i mitt liv just nu som händer. Men inte förväntade jag mig att jag skulle börja se spöken. Spöken, Ronny. Alltså, va? Och liksom, oh. Det är så sjukt också för att jag är inte trött på sånt här. Men liksom när man ser någonting, alltså, det går inte att unsee it. Och det blir liksom så här. Har man alltid gått och trott att nej, men sånt här finns inte. Alltså det är bullshit. Och sen så ser man något med egna ögon. Då blir man ju så här. Vem är jag nästan den här krisen? Jag måste typ sova med henne. Lampa tänd i natt alltså. Varför? Alltså det är så sjukt också. För allt sånt här. Det händer alltid när Carl är iväg och jobbar i flera dagar. Alltså alltid ska det vara något drama. Eller någonting som jag är ledsen. Jag vill att han ska vara där. Alltså det är alltid när han är iväg och jobbar. Så händer någonting med mig. Och nu. Pricken över dit. Det är för 17 spöken här. Skepnader. Alltså det är för 17 Voldemort-varning. Så här, vålnader. Alltså nej, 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 nej. The story of my life. Skål. Har ni sett Hattmannen? alltså. Nej, men vi får väl se om jag överlever till morgondagen. I alla fall Hattmannen har kommit och tagit mig i min sömn. Nej, men jag ska inte säga så. alltså, jag sover på riktigt med en lampa tänd i natt. Alltså, nej, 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 nej. Nej. Men jag hoppas att ni tyckte att det här var lite underhållande, mina traumatiska upplevelser. Och ni får gärna kommentera om ni vet något. Jag vet inte om jag vill veta, men alltså jag vill veta, men jag vill inte veta. Och jag får väl uppdatera kanske. Alltså hörde ni darret min röst? Jag får väl uppdatera framöver. Om det är så att jag stöter på farbron igen, så att säga. Kan vi hoppas på att man inte gör. Ta och gilla den här videon om ni tycker om mina mukbangs. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå.